Nu ska vi till ditt program. Ja, Hela Sverige bakar som hade final, i alla fall ordinarie säsong i torsdags. Då såg det ut så här. Linus. Bra jobbat. Det var dags. Det var dags. Men jävlar! Det är så jävla sjukt som du kan bli, alltså. För fan, vilken känsla. Första kille som vinner, det är ju ganska häftigt. Och så där. Jag har inte riktigt smält att jag ska kunna ge ut en egen bakbok. Att gå in i en bokaffär och där kommer min bok stå. Det är helt ofattbart. Jag vann. Fattar du det? Jag är helt jävla sjuk. Ja, hur känns det att återuppleva det där? Ja, minnena kommer, eller känslorna kommer tillbaka när man ser att det är riktigt häftigt. Ja, grattis. Välkommen hit. Vi ska också säga välkomna till Nick och Lina som ju snart kommer att få se sig själva på tv. För att ni är med i Hela Sverige bakar junior som sätter igång imorgon. Hur känns det? Känns fantastiskt. Gör det? Ja. Är du nervös? Lite. Ja, fast du var där. Ja. Vad känner du då? Ja, det är samma sak. Det känns jättekul, men det är ändå väldigt nervöst. För man vet inte, alltså man vet ju vad som händer, men man vet ändå inte. Nej, men vet du, jag tänker så här, ni vet ju vad som händer, men ni vet ju inte hur det är ihopklippt. Nej. Men ni får inte säga något. Ska ni få hjälpa Linus att baka? Vad är det vi ska göra lite senare? Vi ska baka matekike, heter det, från boken. Det är ett bakverk som jag äter som liten. Farmor och mamma har alltid bakat det. Matekikis? Ja. Namnet kommer från att bror visste inte vad bakverket hette riktigt. Så då kallade han det för matekikis. Och det har hängt med sedan dess. Vad hette det på riktigt? Jag vet faktiskt inte. Matekikis, hörni. Underbart. Till. Kul att ha er här allihopa. Det är nästan ont att stå framför så här mycket fantastiska bakverk i studion här i Nyhetsmorgon. Vi har med oss Linus, vinnaren av Hela Sverige bakar 2015. Yay! Och Nicolina som är två av juniorsäsongens deltagare som börjar imorgon. Men vi avslöjar ingenting om hur det kommer gå i den. Välkomna allihopa. Tack. Tack. Någon som missade senaste gången vi var här så fick vi se Linus jubla över segern. Och jag tyckte att jag såg en liten tår i ögat. Vad väntar nu efter Hela Sverige bakar? Vad hoppas du på? Ja, boken har jag gjort nu. Och den är ju i handen nu. Ja, det var en riktigt häftig resa. Jag vet inte. Dörrarna är öppen. Vi får se vad som händer. Lite event och lite boksigneringar och sånt där framöver. Mm. Men du lägger inte av med platseteriet? Vi får se. Det beror på vad det blir för erbjudande. Hoppas inte chefen tittar. Nej, precis. Den är jättefin. Grattis till boken också. Ni håller på att göra någonting som heter matekikis. Jag tänkte återkomma till det alldeles strax. Nu har vi stått och frestats här. Vad är det vi tittar på? Det är lite grejer från boken och lite grejer från som var med i programmet också. Var jag här ute där jag pekar? Där har vi en hasselnöt brown med en hallonganache. Och så vidare. Opera caken, den var med på chokladprogrammet. Nu är vi på nästa plåt, ja. Och den, sen har vi salt, kola och choklad. Den här, måste jag bara säga, den är bizarrt, löjligt, apgod. Bra uttryck till det. Och sen så har vi en jordärtskocka. Ja, den där är lite rolig. Ja, en vit chokladfudge med smak av jordärtskocka. Ja, hur kom du på den? Faktiskt är det inspiration från Joel Lindqvist som vann dessertmästarna förra året. Var på en dessertmiddag som han bjöd på. Och då gjorde han dessert med jordärtskocka. Han hade jordärtskocka i allt. Och jag tycker om det i matlagningen, så då var jag tvungen att testa och göra till en fudge. Du är den första killen som vinner Hela Sverige bakar. Det är lite roligt. Det var på tiden. Ja, visst är det där. Ja, men det kan man ju tycka. Ja. Ja. Och så har du skapat ett nytt ord, ett nytt bakverk. En matekikis. Brorsan är det. Eller brorsan. Ja, ni får göra upp om det sen. Göra upp om det sen. Vad är det Nicolina står och pysslar med nu? De håller på att göra bottnarna till matekikis. Man kan säga att det är tre stycken rulltårtebottnar kan man säga. Att det. Ja. Och ska vi göra en smörkräm emellan. Nu ser jag färgerna här, rött, blått och så tittar jag vitt, in. Ska det bli. Vitt. Ja. Har du någon tanke med det? Originalet är ju brunt, grönt och rosa egentligen. Men då gör vi det i Frankrikes färger och skänker en tanke till dem. Det tycker jag är helt rätt. När ni tittar ner på er smet, vad ser ni då? Vi ser... jag vet inte. Vad var det där? Blått.
För ni har stått och pratat om modellera här. Ja, alltså det här ser inte ut som smetigt, men det är som den här modellera. Det här ser inte ut som rör, alltså som rosa. Mm. Oj, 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 Linus, du åker på däng här av juniorbakarna direkt. Hörrni, när ni är hemma, låtsas, i alla fall, då. När ni är hemma och bakar, vad bakar ni helst då? Det är en sån fråga. Så, fundera på den då, så får vi se. Lina, vad bakar du helst? Alltså, det beror på. Det är så här, ja, jag bakar lite olika. Det beror på vad jag är sugen på att baka. Men lite olika grejer. Har du kommit på något, Nick? Ja. Vad då? Tårta, chokladfondant, vad heter det? Nu glömde jag bort vad det hette. Det gör inget. Brownies. Det är gott. Kommer du ihåg vad du sa till mig i första programmet, Nick? Nej. Att du skulle charma mig med dina bakverk. Det gjorde du verkligen. Vi ska få hjälpa Linus att baka ihop en mattekiki så du ska få visa oss hur man gör hela vägen i mål lite senare i programmet. Kul att ha er här, hörni. Tack. Fortsätt röra. Nu ska vi faktiskt titta lite grann på det som startar imorgon, nämligen Hela Sverige bakar junior som drar igång i 7:an imorgon klockan 21:00. Världens duktigaste, härligaste ungar. Här kommer ett smakprov. Har du hunnit fundera någonting på att du faktiskt är en av våra 9 Hela Sverige bakar juniorer? Inte riktigt. Jag funderade på min tårta, men jag funderade lite på det. Jag valde att baka en gräddtårta. Inuti är choklad, banan, sylt och vispgrädde. Du kommer bara, det här är, du kommer att känna kungligt i så halsen. Du kommer att känna dig speciell. När jag får smaka på dina bakverk. Du, Lina, har du gjort många chokladfondanter? Kanske 5 stycken. Du har bakat chokladfondant 5 gånger. Fast det är inte, jag har inte gjort det själv 5 gånger. Mormor har varit med mig då. Ja. Men då vet jag i alla fall hur det ska se ut. Ja, hon har bra koll. Hon är en bagarmormor. Är det hon som är din största... Hon är en bagarmormor. Lite smakprov ur Hela Sverige bakar junior som drar igång imorgon. Nu är ni här. Det är väldigt roligt att ha er här. Och här är också vinnaren av Hela Sverige bakar som tog slut i torsdags, Linus. Kanske en jobbig fråga. Har ni tittat på Linus och deras kamp, de störes kamp? Ja. Hur tyckte ni han var? Bra. Alltså, han var ju duktig typ hela tiden, kändes det som. Jag håller med. Inget fel. Nej. Någon gång kanske, men liksom... Inget som mig. Tack så mycket. Nej, inget som så här var helt fel. Nu får ni en chans att vara lite jury åt Linus. Oj. För han har faktiskt gjort en vad heter den, Peter? En mattekikis med lite annan färg idag. Om du bara tar det och komprimerar ihop den, vad är det du har gjort för något? Ja, det är ju 3 stycken rulltårtebottnar kan man säga, som var färgade i Frankrikes färger. Och sen är det en smörkräm som är kaffe, kanel och kakao och lite vanilj. Mm. Vad är det för smak du vill ha fram av det här och känsla? Men det är just den där smörsmaken, alltså smörkrämen, den med kaffe, kanel och kakao och vanilj, den tycker jag är speciell. Liksom, tänker tillbaka på barnminnena när man smakar på den. Då får vi be vår jury, våra domare, smaka på den här mattekikisen. Okay. Och medan ni smakar så måste jag bara höra, är det inte det bakning handlar väldigt mycket om? De här dofterna och smakerna? Minnen och sånt. Ja, minnen. Ja, absolut. Det väcker så mycket minnen. Ja, det är absolut. Vad säger du, Nick? Nej, jag frågar inte vad du sa, Linus. Jag frågar bara vad Lina och Nick säger. Ja, men de tar sitt jobb på allvar. Var det gott, eller? Ja. Du vill tugga klart. Du har fått lära dig att du inte ska ha... Då är du välkommen tillbaka nästa vecka. Gott! Yay! Anspänningen var total! Ja. Receptet finns i boken Baka med Linus. Vi har fått ett litet smakprov här. Och vi får känna lite på er. Lycka till imorgon kväll klockan... 9. Bra. Klockan 9. 21:00 Och igen, Linus, stort grattis. Tack så jättemycket. Ja, vi ses säkert igen i nyhetsmorgon. Fnissfia! Vi ses imorgon. Gott.